Jag är en sån här morgonlöpare och älskar att springa på morgonen. Då springer jag längs strandpromenaden och längs havet hela vägen till jobbet. Då känner man sig frisk när man kommer fram och är redo att sätta igång. Det är det som jag tycker är väldigt bra är att här är hela psykiatrin är ju komplex, men här är allting samlat under en och samma verksamhetsområdeschef. Alla verksamheter under ett och samma paraply vad det gäller både barn- och ungdomspsykiatrin och öppenvården, slutenvården och jourmottagningen, så att vi har en helt annan situation och kunna skapa flöde och se helheten för den enskilde patienten. Det genomsyrar vardagen, den närheten till både det vilda och naturen, men även jobbet och allt som Visby och Gotland har att erbjuda också.